Hej! Jag är snart redo för att gå in i ett digitalt möte. Jag har nämligen fått möjlighet att få presentera vår app Matfröjd för seniorer i Vårgårda kommun. Och då tänkte jag, då passar jag på och tipsar er också. Appen Matfröjd håller vi på att utveckla. Det är den sista korreläsningen som pågår. Den ska lanseras nu under våren. Och det är en receptapp för seniorer. Den innehåller ungefär 150 recept. Vi har smarta inköpslistor som är kopplade till varje recept. Vi har ett skafferi. Ni vet, när man inte riktigt vet vad man ska göra, man öppnar kylskåpet och så ser man att man har lite matjessill, lite potatis, lite gräddfil. Vad kan jag göra? Då kan man skriva in det i skafferiet och vips får man bra tips på det, på recept som finns i appen. Och sen här kan man lägga in sina favoriter. Snabbt och enkelt och ha alla samlade. Men i recept då så har vi 12 kategorier. Det är allt ifrån den lilla sängkantsmenyn, det där lilla förfrukosten kanske. Vi har frukost, vi har mellanmål, vi har härliga sallad- och grönt recept. Vi har givetvis lunch och middag, det lilla söta efter maten, efterrätt vet ni, kvällsmaten. Och sen då våra klassiska rösträtter, risgrynspudding, vi har potatisbullar. Men om jag får läska er lite grann då så går vi in under lunch och middag här. Och här har vi massa härliga recept. Och det är också så här att vi har lagt in lite bra tips i det hela. För att om jag går in under, vi tar kycklingfilé med gräslökssås, kanske någon är sugen på idag. Här har vi potatis till den här rätten. Men det kanske är så att man inte riktigt känner för potatis. För då kan man byta alternativ. Och då, vips, så förändras det i ingredienslistan. Vi har under i massa tips, våra tips. Och det är allt ifrån hur man kan berika för de som behöver det. Lite extra protein eller energi. Vi har hållbara matval. Vi har tips på hur man kan variera receptet. Serveringsalternativ. Och sen är alla recept näringsberäknade också. Sen har vi det här med att man kan lägga till favoriter. Och sen kan man då göra en inköpslista. Här skapar vi en inköpslista. Och där lägger vi, kan vi skriva om vi ska handla på måndag. Eller så skriver vi receptets namn. Och vimps var vimp, man får säga. Så skapar vi den. Och så åker den ner i inköpslistan. Och då går jag fram till framsidan eller första sidan. Ja, och så trycker jag på inköpslistan. Och vips, har jag den där. Ja, det var lite snabbt. Lite inspiration vad som kommer att hända. Och följ oss på Facebook. Vi garanterat kommer att berätta på när den finns att ladda ner. Ha det så gott och smaklig måltid.